Jag var så på utflykt med Magnus Stråle. Vad har du gjort, jag undrar? Missa en avfart. Du har alltså kört fel igen. Ja. Kan du vända dig lite och bara kolla hit för att se ditt ansikte? Nej, tack. Du har alltså kört fel igen när vi åker på basketutflykt. En felkörning med basket. En basketrelaterad felkörning i veckan. Jag tycker det är väldigt tråkigt att det är just det som uppmärksammas och inte alla gånger jag kör rätt. Ja, men vadå? Om du kör 25 körningar i veckan och en är fel, alltså vad heter det? Vad är det? 20% felmarginal. Är det bra eller dåligt? Ja, det är väl dåligt, men det är inte riktigt så det är. Svårt med bil i Stockholm, va? Kommer man i någon cirkel, då går det ut och svänga. Jag funderar på att köpa bil. Nej, skit i det. Vad ska jag möta igen? Nej, det finns GPS i den. Då hade vi klarat det här. Kolla domaren. Världens skrytigaste domare, vet du. Bilkör. Vad hör då? Såg jag passen? Så lätt drog vi från Rickard Johansson, heter den här filmen.